I första ögonkastet trodde jag att det var vi, men när jag kom upp i första klass förstod jag att det inte var vi. Det var inte mig jag var kär i, han var kär i någon annan. Han sa att han hatade mig, jag förstod inte varför. Tack för att ni tittade på min dikt. Kram, Gida!